Hejsan, Jagoda Wernersson heter jag och jag arbetar vanligtvis på en skola i Sollentuna kommun. Och vid sidan av så är jag då kreativitetskraften här på Ege Sweden. Idag så ska ni få se hur man kan arbeta med en digital bok. Jag tänker jag stänga mig lite på sidan här. Och istället för att bara ha ett A4-papper där vi har själva årsplaneringen eller veckoplaneringen, så kan man jobba med en digital, levande, transparent bok. Det som är det fina med det här är att den hela tiden är levande, så gör jag en ändring i din dator så kommer ni också att få ta del av den ändringen i era datorer. Eleverna kommer hela tiden ha en aktuell planering och även föräldrarna, men också ledningen om de vill ta del av vad vi gör i klassrummet. Framförallt tycker jag att fördelen med detta är att föräldrarna hela tiden vet vad de ska göra, eleverna eller deras barn. Och då behöver man inte få frågor kring vad som görs i klassrummet. Här på skärmen så kan ni se hur jag arbetar med min digitala bok. Här ser ni då hur jag gjort, här är det årskurs 8 till exempel. Men även att man har en innehållsförteckning där man kan klicka sig vidare vad gäller de olika ämnena som finns i den digitala boken. Jag ska visa er här hur det kan se ut. Den här boken då kan jag klicka mig vidare genom att de får ta del av vad vi ska göra. Och på så sätt så får de tillgång till kursplanen, det centrala innehållet, betygskriterierna så att de hela tiden vet vad är det vi kollar av. Terminsplaneringen, lektioner, där de också kan titta på vad är det vi gör varje lektion. Uppgifter, prov, extrauppgifter. Vi kan gå in på studieteknik till exempel. Hur kan vi lära oss på bästa sätt och det kan ju vara olika för de olika eleverna. En liten slide om mig, men också hur de kan ta kontakt med mig om de skulle behöva det. Jag klickar mig vidare till exempel terminsplaneringen. Och då vet jag att det kan se ut så här till exempel. Vecka 2 har vi det här, vecka 3. Men vad är till den här sidan jag ville komma till? Vi har då vecka 4. Då vet de till exempel att vi jobbar med de här sakerna under lektion 1, lektion 2, lektion 3. Det fina med att ha den här digitala planeringen och den här digitala boken är att de hela tiden kan klicka sig vidare till det vi till exempel ska arbeta med. Och då har jag gjort nya böcker. Nu ska vi se här. Det skulle funka. Varför inte det? Så. Och då kan de klicka sig vidare till det vi håller på med. Och då finns det en till digital bok där de har tillgång till svenska grammatik till exempel. Och den här kan ju då användas både på lektionerna men också i hemmet, där föräldrarna kan hjälpa sina barn med de avsnitten vi arbetar med. Vi går tillbaka till svenska från årskurs 8. Här kan man gå till exempel, nu vet jag ju att det här är uppgifter och prov. Det är många elever som vill veta om vad de ska göra och när de ska göra det, och också många föräldrar. Och där kan de då till exempel få ta del av de uppgifter de ska göra. Men att den här informationen finns tillgänglig redan från dag 1. Till exempel antingen då inför vårterminen eller höstterminen. Och det kan man göra som man själv vill, om man vill kanske ha det inför hela läsåret för den delen. Och då behöver det inte uppstå några oklarheter. Men hur gör man en sån här bok då? Jag ska visa lite how to gällande det här. Det är inte så svårt. Det man gör är att man går in till exempel i Slides och så tar man ett nytt dokument. Men det som jag gör här är att jag går in på Page Setup. Istället för bara ha den här widescreen som ni ser här bakom mig. Det är ju den som är den vanliga som alltid kommer upp. Så här kan ni välja att ta custom. Då vet jag till exempel om ni har en A4 att den är 21x29 till exempel här. Och då får jag den här A4 där jag då sen kan jobba mig vidare till att göra den här digitala boken. Och det fina med det här är att det egentligen bara är, jag tar bort de här bara för sakens skull.
det är att jag går in på insert och sen shape. Och det jag väljer är en rektangel till exempel. Och då väljer jag att göra det till exempel framsidan. Och vi gör en gul kanske för den. Och så gör jag kanske på det här sättet. Sen fortsätter jag med de här rektanglarna. Jag tar insert. Och sen tar jag shape igen. Tar ny. Och så gör jag en till ruta här. På den tar jag och duplicerar. Tills jag får, om ni har de här olika flikarna. Och så gör jag dem i olika färger. Det jag gör sen är att jag tar att man kan länka det. Jag gör en ny duplicate slide till exempel. Att det som jag vill ha på sidan 2, det länkar jag genom att trycka på den här och trycka på den här till exempel. Och det vill jag ha till next slide. Och då kommer man till sidan nummer 2. Och det är det som händer. Så det är inte svårare än att göra på det här sättet. Man gör egentligen bara rektanglar på varandra. Och sen tar man och länkar i själva dokumentet. Och det är då man får det här. Ser ni där att det står slide 4? När vi kommer dit, ja, då är vi här. Så det är inte svårare än så. Jag kommer finnas kvar här efteråt om ni vill prata med mig. Ja, men det var det jag hade att visa. Tack så mycket.